Idag så lämnar jag in min material för jag ska mucka imorgon. Jag har gjort 11 månader här. Att lämna in saker efter 11 månader, det känns så tufft. Det var samma sak när man slutar skolan. Det är lite tomrum. Jag bor i Göteborg vanligtvis och pendlar ner. Att inte göra den sträckan varje söndag som jag gjort vanligtvis, det kommer kännas konstigt. Oh, det känns fortfarande ganska overkligt. Jag tror inte riktigt på det. Det känns nästan som att det har inte förvånat mig om de har sagt att värnplikten kommer förlängas med 5 månader eller något sånt där. Imorgon kanske man, när man vaknar upp i civila kläder, så tror jag nog man förstår det. Ja, det är lite sorgligt att lämna alla liksom, samtidigt som att det ska bli skönt att gå vidare. Det kommer nog fällas en annan tår. Just gemenskapen kommer vara väldigt tråkigt att lämna. Från grundutbildningen skulle jag säga att jag kommer mest sakna att man utvecklas med sina kamrater. Man blir bättre tillsammans och man jobbar ihop. Jag kommer sakna mycket kamraterna, de jag lärt känna här. Och att vara här och kunna göra något lärorikt som man aldrig... Alltså det går inte likna med någonting i det civila livet. Jag tar med mig mycket att lära sig stresshantering. Att livet kanske inte riktigt är så lätt som man har trott förut, utan man måste kämpa för att få någonting. Och att kämpa lite hårdare, göra det lilla extra. Jag tycker jag har blivit mer disciplinerad, mer snabbtänkt, absolut. Yeah. I alla fall är det vi har gjort. Yeah. Med samband och lyssna på radio. Yeah, verkligen. Det är mycket tempo hela tiden. På fredag morgon kommer man nog inte fatta riktigt att det är över. Liksom. För min egen del kommer jag nog inte förstå det förrän om några veckor. Man tror att man ska hit igen på måndag morgon liksom, eller söndag kväll. Det kommer ta några dagar och smälta det. Jag vet inte om jag kommer vakna upp på fredag faktiskt. Vi har ju en som kallad muckafest på tossarna. Vi ska vara 250 soldater. Så att det kommer bli livets fest.